Hej alla mina fans och välkomna till min vlogg som handlar om vänskap. Jag tycker att man ska vara snäll och sprida kärlek mot alla vänner och inte ska blanda in folk som inte har någonting att göra. Nej, jag tycker man ska sprida kärlek och inte, vad säger man, jag tycker att man ska alltid vara snäll mot alla så att man får vänner och jag tycker ändå att det här videon och vloggen handlar om att man ska vara snäll och sprida kärlek. Och att man ska vara rädd om sina vänner. Och jag har varit hemma från jobbet idag för att jag orkar inte med någon, en kollega. Och jag känner att nu har jag fått nog från igår. Och jag tycker att man ska låta någon vara i fred. Och nej, jag vill bli lämnad i fred för gott och för allting. Och det är därför jag har plockat en person på min Instagram. Och nu har jag fått nog av det. Men nu tänker jag sprida kärlek och respekt för alla och det här vloggen handlar om att man ska sprida kärlek. Punkt. Vi ses nästa vlogg.